Ja, nu har det blivit dags för vår första trendspanare, Therese Bengard. Therese är verksamhetschef för Riksorganisationen Hela Sverige ska leva och har många slängar på sin lyra, så jag måste till och med tjuvtitta lite grann. Men hon har bland annat varit ordförande i kommunstyrelsen i Ragunda kommun, sitter med regeringens bredbandsforum, skriver för tidningen Land. Och sen är det säkert flera andra saker också. Men det är några häftiga grejer. Hon tycker om att utmana fördomar, precis som mig, när det gäller då kanske framförallt hur det är att leva och verka i landsbygd. Så jag säger varsågod till Therese. Tack så hemskt mycket. Det är jätteroligt att få vara här, även fast jag inte riktigt är här då, men i alla fall. Och det känns som att du har en klockren nu då inledning på det här. Jag har ju en presentation som jag tänkte att jag skulle köra för er. Och på den här första bilden då så ser ni ju att det är jag. Jag är ju som sagt då verksamhetschef för Riksorganisationen Hela Sverige ska leva. Jag är inte klädd så här alla dagar kan jag säga. Och här på bilden är jag ju då på en läggda här i Jämtland. Och det är kanske inte en alltför vanlig outfit man brukar ha. Och den kanske inte heller är jättemycket förknippad just med landsbygd Sverige. Och det jag försöker göra är som sagt att bryta de förutfattade meningarna som finns. De normer som existerar. De stereotypa bilderna av landsbygd. Och jag ska säga det också att jag tror att många av oss känner igen det. Fast jag använder ordet landsbygd så tror jag att bor man utanför Stockholm skulle jag säga att många känner igen det här så. Jag är ju då från norra Sverige och vanligtvis så en förutfattad mening är att vi pratar väldigt sakta och kortfattat så. Jag kan säga att där bryter jag också mot de delarna. Jag pratar väldigt fort och mycket. Så att ni får hänga med på den här kvarten helt enkelt. En kanske mer vanlig bild tyvärr av landsbygden är den här, där man då ser, ofta skulle jag säga, vita män i kanske då rutiga skjortor, träskor, snickarbyxor eller vad nu det månne vara. Som också tyvärr porträtteras ganska, vad ska jag säga, illa. Man är inte riktigt så himla smart. Man kanske är lite bakom flötet. Det här är ju då SVT:s serie Utebygda som faktiskt går på tv idag. Och jag vet att det är en komediserie, men det är ändå en bild som hela tiden projiceras på vad landsbygden är. Och det kanske inte är så konstigt när det gäller då hur man ser då på ordet urban kontra då rural eller landsbygd, så är det så att ordet urban betyder belevad, världsvan, älskvärd, artig så. Medans då motsatsorden blir just obelevad, tölpig och lantlig. Och det är väl det här som jag vill försöka ändra, vad man ser i de här olika orden. Kanske ännu värre är väl den bilden som många har av framförallt skulle jag säga Norrland och glesbygd i form av exempelvis då den här bild från jägarna där elaka män med vapen som dricker hembränt på något vis är bilden av vem som lever och bor i de här områdena. Jag skulle säga att min verklighet ser helt annorlunda ut. Det här är mitt nätverk. Det är framförallt skulle jag säga väldigt, väldigt många kreativa, duktiga, färgstarka kvinnor som finns i det här nätverket. Det finns oerhört mycket duktiga män också ska jag säga. Det handlar inte om det, men jag vill visa som sagt på en annan bild än vad man kanske har förutfattade meningar om vem som lever och verkar och bor på landsbygden. Jag tog också den senaste bilden från Torsta AB som är ett grönt center där då Olivia har läst skog- och jaktutbildningen. Så att det finns också kvinnor med vapen som mycket väl vet hur de ska hantera dem så. Jag skulle säga att ändå om min verklighet ser ut så att när man bildgooglar då landsbygd, då är det den här bilden man får. Och nu skulle jag som fråga er om ni satt i min publik och så där så att vad är den gemensamma nämnaren av de här bilderna så? Och om ni
tittar på bilderna så skulle jag säga att den gemensamma nämnaren är ju framförallt det att det inte finns några folk på bilderna. Umeå där i mitten är lite annorlunda. Det är två stycken tjejer med en hund. Men vanligtvis så är det vägar, grusvägar, åkrar, lador och så vidare. Så. Och problemet med det är ju att man då uppfattar som att ja, men herregud, det bor ingen där. Bildgooglar man glesbygd så blir det ännu värre, kan jag säga. Och det är väl i vissa fall då som rubriceras där jag bor så ska det vara glesbygd. Det finns dock en man på Spark. Han har ju åkt 20 mil för att handla de där matvarorna så. Men resten är då nedlagt och förgånget så. Jag skulle säga att det ser inte riktigt ut så här överallt. Det leder oss in på den här förutfattade meningen om att alla bor i städer. Och det har ni säkert hört att urbaniseringen är väldigt stark i Sverige. Du vet ni, alla bor i städer. Och jag vill vara med kanske och förändra lite grann den bilden också. Ja, det är många som bor i städerna, men lite grann beroende då på vem som räknar så ser det olika ut. När OECD räknar vem som bor på landsbygden i Sverige så är det 70%. När Jordbruksverket har sina siffror så är det 35. Och den vanligaste siffran skulle jag säga det är SCB, alltså Statistiska centralbyrån, som har 13%. Och då brukar man då översätta det i att 87% bor i städer. Men då ska jag lägga in den brasklappen att då är det orter som har 200 personer eller mer. Alltså tätorter med 200 personer eller mer. Så att jag befinner mig exempelvis i Hammarstrand. Vi räknas in i den där. Och jag kan säga att ingen som bor i Hammarstrand i alla fall tror att man bor i en stad. Så att när ni får den siffran, var lite uppmärksamma på det här. Så. När vi frågade folk, vart känner du att du bor någonstans? Så svarade 35% jag bor på landet. Och 59% sa jag bor i stan. Och så var det några stycken som var osäkra. Nej då, det finns ju andra typer av, man kan säga att man bor i en bruksort eller annat mellanland. Så. Men jag tror att den här siffran är ganska nära sanningen. Att det är ungefär 35% som bor på landsbygd idag. Och varför har det här betydelse då? Jo, men om politiker, beslutsfattare, de som investerar i företag och så vidare tänker att det finns ingen marknad, det finns ingen som bor där, det är ingen som är intresserad av de här delarna, så satsar man heller inte på vägar, på infrastruktur eller på service. Så att det har betydelse om man tror att det bor folk där eller inte. En annan skulle jag säga intressant del är att Sverige har ju 290 kommuner, det här vet ju ni redan så. Och då kan ni fundera på hur många av de här kommunerna har en stad i sin kommun. För det är mycket, vi pratar mycket stadsutveckling och så vidare. Och då är det så att 158 kommuner har inte en stad av Sveriges 290 kommuner. Vilket innebär att majoriteten av Sveriges kommuner inte har en stad. Det, till exempel vi var med i Hållbar Aktuellt skickar ut en kommunenkät där man frågar: hur är det i era kommuner? Hur jobbar ni med miljö och så vidare? Och delar av de här frågorna så frågar man så här: hur jobbar ni med stadsutveckling? Och då kan ju 158 kommuner inte ens svara på den frågan. Så att vi har en väldigt stark urban norm skulle jag säga i Sverige. Och hur blir den här då på något vis bilden av det svenska samhället fortsättningsvis? Jo, men jag skulle säga att många tycker så här att ja, men alla statliga bidrag går ju till landsbygden. Vi öser de här pengarna över de här stackars kommunerna eller de folket som bor där. Och då har vi gjort balansrapporter. Vi har försökt hitta då möjligheterna för att visa på hur ser balansen mellan stad och land ut. Och vi har släppt 7 stycken balansrapporter. Om ni är intresserade av dem så finns de på helasverige.se. Jag kommer att dra väldigt kort några stycken inspel från det här som egentligen då visar på vad jag tycker är ett mönster, det vill säga att det finns vissa obalanser. Om vi pratar om kultur, så att den statliga kulturbudgeten så går 44% till Stockholm, Västra Götaland får 13% och Skåne får 8%, det vill säga storstadsregionerna får totalt 64%. Och resten av oss får dela på ja, men mellan 1 och 4%. Så. Gävleborg hade väl där då 2% om jag ser rätt i den här.
När det gäller hållbara städer så gjorde man en satsning på hur man skulle kunna jobba med det. Och då visade det sig att 8% gick till kommuner med färre än 50 000 invånare. Det vill säga att man hade inte lika stora möjligheter att kunna vara med och jobba klimatsmart, vilket ju är oerhört beklagligt så. När det gäller vägar så ser det likadant ut. Det är de storstäderna som får mest pengar och de mindre städerna och tätorterna och landsbygdskommunerna får mindre medel. Vilket då resulterar i den här delen, det vill säga att Stockholms län har ganska stor del av Sveriges befolkning, absolut. Man får väldigt, väldigt mycket stor del av andel av medlen, men man har väldigt lite väg kan jag säga. Det är därför de håller på att bygga hela tiden i Stockholmsområdet. Medan då om man kollar då på Gävleborg, Västernorrland, Jämtland, Västerbotten och Norrbotten så ser man att det är inte jättemycket folk som bor där. Man har väldigt lite pengar och så väldigt mycket väg. Vilket ju innebär att våra vägar är lite sämre kan man väl säga. Och det innebär också ibland försvårade förutsättningar för att kunna leva och bo och driva verksamheter i det. När det gäller bostäder ser det ungefär likadant ut. 75% av investeringsstöderna går till storstäderna. I den här Sverigeförhandlingen där man ju ska bygga det här, den snabbbanan mellan Stockholm och Göteborg, så satsar man 270 miljarder på det här och det ska generera 300 000 bostäder. På landsbygden så ser man mer det som att ja, men de håller på med avveckling. Så att vi får 0,3 miljarder, det vill säga 300 miljoner till SBO som ju handlar mer om att avveckla bostäder skulle jag säga än bygga bostäder. Och vi kommer komma in på det lite grann senare var folk egentligen vill bo. Det här innebär ju såklart då att det också byggs flest bostäder i större städer och i storstäder. Och när det gäller den andra delen då, det här med vad vi får tillbaka från naturresurser och så vidare, så är det så att i Norge så har man ett helt annat system för vattenkraftsåterbäring. Och här skulle man ju då, som jag som bor i Jämtland exempelvis, få 193 miljoner då för att kunna investera i bygden om det vore så att vi vore en norsk kommun ska jag säga. Samma sak när det gäller bredband så är det så att man har satsat framförallt i tätbebyggda områden. Idag så är det 85% som är utbyggt där och knappt hälften skulle jag säga, eller lite drygt hälften som är utbyggt i glesare områden. Och det här med tanke på dagens tema också är ju extremt viktigt att vi har bra uppkoppling, att vi sitter på fiber de flesta av oss. Det jag vill göra med de här siffrorna det är att uppmärksamma er på vilka normer som finns. Att det finns en bild av att allting ges till landsbygden och det är där stödet ges. Men att det kanske inte alltid är sanningen. Och man ska också vara väl medveten om vem det är som har tagit fram de här siffrorna, hur de porträtteras och så vidare. Och att det är viktigt att vi ser också som när vi investerar i vägar eller i fiber i våra bygder så är det också en investering som vi gör för att hela Sverige ska kunna leva. Och med det så tänker jag också att vi kan vara med och ändra den bilden tillsammans. Och det är då jag kommer fram till lite grann dagens spaning, det vill säga dagens trendspaning. Jag behöver egentligen inte, höll jag på att säga, göra något jobb själv nu längre. Nej då. Det är artikel efter artikel som skriver just den här att nu helt plötsligt så är det då en flykt från storstaden. Förut har det varit så här att busslasterna går då från framförallt då norra Sveriges inland till storstäderna. Men idag så är det så att vi ser en annan typ av verklighet och drömmar skulle jag säga framförallt. Det har varit så ganska länge att Stockholms befolkningsutveckling har varit så att det flyttar färre in till Stockholm än vad som flyttar ut ur Stockholm. Varför man växer i storstäderna och framförallt i Stockholm är migration och de är bättre på att föda barn där. De är jättebra på barnproduktion så det är kanske någonting vi skulle fundera på också här. Det här är inte bara en trend i Sverige utan även en internationell trend där bland annat den här tankesmedjan Futuron har gjort en slags översyn om det här, att man ser att det är en global rörelse bort från storstäder som San Francisco, London och även i USA.
priserna går upp på landsbygden. Man söker andra typer av boenden helt enkelt. Finland har samma trend och James Altucher som är influencer sa till och med att New York City is dead forever. Det var väl brutalt så, men det har ju ändrats utifrån pandemin. Och det är så också att om man bor på landsbygden så är man nöjdare med sitt boende. 72% av de som bor på landet idag är nöjda med hur man bor. Och det är några, ska säga, knappt hälften av de som bor i stad och tätort som faktiskt är lika nöjd. Och om man också har valt sitt boende med hjärtat så har man gjort det i större utsträckning om man bor på landsbygden. Idag ser vi att 34% skulle vilja bo glesare. Och i en Novus-undersökning så säger man att drygt var fjärde svensk vill faktiskt flytta ut på landet. När det gäller jobb så ser det likadant ut. Vi diskuterar, behöver vi ens ha kontoren någon längre? Pandemin har ju visat på möjligheten att kunna leva och bo och verka från fler orter. Det jag ska säga är att det är jätteviktigt att alla jobb kan inte vara på distans. Så att vi måste understryka det. Men jag tror att även efter pandemin så kommer det vara så att folk inte vill kanske jobba på sina kontor längre i samma utsträckning. Det kan också bli precis som ni har en sån här co-working spaces, men att man då från olika typer av företag eller olika kontor kan träffas på den plats man faktiskt lever och bor. Det skulle innebära färre resande och mer tid med sin familj och mer tid till fritid. Jag tycker att det är dags att förändra. Dels förändra synen på landsbygden. Det är länge sedan vi bara var träskor och rutiga skjortor. Det finns en tydligt mer diversifierad bild av landsbygden idag. Det finns innovativa, kreativa jobb på en global arbetsmarknad. Det finns oerhört mycket kreativa människor. Och ni som har sett programmet idag, så ja, jag kommer ju få rätt. Det är så himla skönt när jag har sett det. Det kommer att bevisligen kunna vara det när ni fortsätter och lyssna på alla inspirerande människor här idag. Bilden håller på att förändras, men också så tänker jag att det faktiskt i verkligheten håller på att förändras möjligheterna. Det jag skulle önska är ju såklart en rättvisare fördelning och möjligheter att kunna också investera ännu mer. Och att vi faktiskt då vågar satsa på det. Att vi vågar satsa på bra boende på landsbygden. Att man får möjlighet att kunna leva och bo och investera i boende på landsbygden. Bredband såklart, så att vi kan jobba på distans från olika ställen. Att byskolorna blir kvar. Att man inte fortsätter att lägga ner byskolor. Utan man faktiskt ser att man ska satsa på barn och unga i hela Sverige. Och att servicen faktiskt kommer att utvecklas framåt med butiker som är obemannade och det ena och det andra. Det finns jättemycket spännande just nu. Med det så vill jag tacka för mig. Det här de röda skorna matchar det röda gruset som finns i Ragunda när vi var på väg till Vildhusgalan i år. Där jag fick möjligheten att vara utsedd till årets Vildhus, vilket jag är mycket stolt för. Jag är på väg framåt och jag hoppas verkligen att Sverige också är på väg framåt i de här delarna. Så med det så tackar jag så hemskt mycket för mig och tänker att det kanske finns några frågor eller kommentarer. Om vi börjar lite med, du visar ju på hur man kan se att pandemin har ju fått allt fler. Man vill ut på landsbygden, man vill ut till naturen, till liksom bort från storstäderna. Kan man också se en trend där även de som är födda och uppvuxna på landsbygden vill vara kvar? Att de börjar uppskatta det på ett annat sätt? Absolut, och framförallt så skulle jag säga att det redan idag har funnits väldigt många som faktiskt ville vara kvar, men det fanns ett slags samhällstryck att ja, men ska du bli någonting måste du flytta därifrån och du måste upptäcka världen och sådär så. Och jag brukar jämföra det här med att det inte, för jag är född i en stad och då var det som typ andra storstäder man skulle titta på. Men det är ju inte så att om man är född i en storstad så säger folk att du måste testa att bo på landsbygden. Du vet ju inte hur det är där. Det är kanske din plats på jorden. Så att jag tror det att först och främst att vi ändrar de normer som finns så. Men också möjligheten att man ser att jag kan vara influencer och bo i en by någonstans i norra Sverige. Eller, möjligheten är ju oändliga och jag tror att
nu äntligen kan folk som komma ut och få säga det, att ja, men jag är stolt över att bo och leva här. Jag behöver inte flytta på samma sätt. Så det, Fick en fråga i chatten här också från publiken. Det är så krångligt att söka bidrag för att utveckla landsbygden. Jobbar din organisation för att göra det lättare? Att till exempel från Jordbruksverket och liknande. Ja, jag vet. Herregud, hur lång tid har vi? Nej, men alltså, det är ju så. Bidragssystemet som det ser ut idag är superkrångligt. Vi har varje gång när man ska göra om det säger vi ni måste göra det lättare. Jag skulle säga att Leader-pengarna är väl de som är lättast idag, men de blev svårare i den här nya Leader-delen. Jag fattar inte att man inte kan lita på att folk faktiskt gör nytta av sina pengar än att sitta och kontrollera hur många bullar man har köpt till det där fikat. Så. Vi ser också, vi kommer släppa en ny balansrapport när det gäller kapital. Och där ser vi också att landsbygdsföretagare är alltså längre bort från riskkapital och så vidare. Så att jag tror att det här är en jätteviktig del att kolla på. Och som sagt, vi jobbar med att försöka få det här att bli enklare. Så att, men det är bra om vi är fler som påpekar svårigheterna och jobbar med det. Men absolut, det gör vi. En annan fråga som vi hade, det var vilken typ av ledarskap tror du krävs för att vi ska åstadkomma de här förändringarna? Vi ser att det finns nya möjligheter med att bo och leva i landsbygder idag med digitalisering och så. Men vad krävs det för att vi ska liksom ta ytterligare ett kliv? Nej, men alltså, jag ser det. Jag har gått igenom ganska många såna här visionsprogram. Så, och det är fortfarande ganska mycket kring städer, stadsutveckling. Att det är där på något vis det enda hållbara framtiden finns. Och jag skulle säga att utan landsbygden så kan vi absolut inte leva hållbart i Sverige. Så jag tror att framförallt politiken måste ändra sitt synsätt. Alltså att, hur ser man på det här? Hur får vi med hela kommunens alla delar i det här, i utvecklingen? Och att man från nationell politik också ser det, potentialen, möjligheterna. Och jag skulle säga att just nu så ser jag med alla investeringar som görs också, framförallt i norra Sverige, så kommer det vara en enorm arbetskraftsbrist i de här delarna. Och där måste man verkligen kliva in. Men också det jag har varit inne på här, att hur kan det komma sig att vi får mindre väganslag? Hur kan det komma sig att det är så himla svårt att bygga ut fiber i de här delarna? Hur kan det komma sig att det på något vis hela tiden när man gör det här att ja, men det är viktigt med kultur i Stockholm men inte viktigt med kultur i resten av Sverige? Mm. Att man faktiskt också satsar och visar på att man satsar, för då vågar andra också göra det. Mm. Om det finns en bra skola, det finns en bra service, det finns bra vägar, ja, men då kan jag ju leva och bo där, därför att jag vill det. Så att, ja, det krävs ett nytt ledarskap och jag hoppas att folk, fler och fler, upptäcker det. För det skulle vara bra för hela Sverige. Mm. Kanon. Tack. Då säger vi tack, Therese Bengard från Hela Sverige ska leva.